God morgon, god morgon, god morgon. Just nu sitter jag och håller på att betala fakturor till Trafikverket. Alltså, jag vet inte riktigt hur man ska göra, jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Jag kommer här, jag är jätteförvirrad. Verkar jätteförvirrad. Men den är signerad, godkänd och klar. Och så märker vi ifall jag har gjort rätt. För jag känner inte riktigt till hur vuxen för att hålla på med sånt här. Jag är inte vuxen nog. Men eftersom att jag sovit typ nu så hann jag inte sola, vilket var dagens plan, men jag känner att jag får sola landa den här veckan. Veckan är inte slut än, som sagt. Men god morgon, god morgon, god morgon. Vi ska alldeles strax sätta igång en tvätt. Häng med. Så tvättmaskinen har på sig utan några problem. Min gamla tvätt som suttit här på tork är också klar, men jag känner att vi tar upp den alldeles strax, så vi kan orka inte med nu. För nu måste vi göra lunch eller frukost blir det. Eller det blir ju lunch, men i frukostanda, för att ja, jag är jättehungrig. Men klockan är typ 12:30, så man måste ju... Oj, vad är det här för fult? Ja, det är väl en leksak till katten eller hunden, I guess, jag vet inte riktigt. Redan igår kände det en jättestor olycka, det är jättepinsamt, men ni ser här som är historien lite snedigt på det. Jag satt på den och bara, jag hade världskris, och bara, boom! Ja, men, jag gick inte så mycket sönder där, och sen så satt jag på den igen, och sen efter det kvar, det bara, boom! Så jag kan lägga upp en bild här någonstans i sinerna, är det så gött när jag verkligen kraschade hela stolen. Och som ni ser så den är ju... Om ni som känner mig och följer mig på vloggen känner ju att det kommer bli någonting simpelt, jag tror att jag inte orkar något mer. Det blir pasta. Och chicken nuggets, man ska steka. Det är jättestort att de ska vara unga, för ingenting om att de kan stekas. Men jag känner så här, de borde ju kunna stekas. Jag tror det här var konstigt, känner jag, eftersom att same shit, ugn, stekpanna. Ja. Men jag vet inte riktigt att det kommer sluta. Men vi ska laga lite mat, sen så ska vi ta lite chili, sen ska vi ta ut en video, sen ska vi hänga ut tvätt. Vi ska även hämta ut paket. Hotel, kärlek. Jo, kärlek, fint, mys, jättemycket kärlek. Så, jag är så fett jävla redo, jag har mat här. Så vi har makaroner med fullkorn, ni kan måste äta healthy nuggets, grisje, vi har pizza, nej, vi ska ha hamburgare, dressing, ketchup. Vi ska se på någon YouTube-video, jag vet inte riktigt vad vi ska se på än, men det löser vi. Så nu ska vi bara äta, njuta, tagga på livet innan vi fixar sista betvätten, för vi måste ändå hänga ut någon gång. Så jag satt en timer så att jag ska glömma bort den. Och nu ska vi hämta vårt tvätt som har tvättat. Sist ska det vara klar med, eftersom att vi har ett snabbt program så borde det vara klar med. Så jag får panik över det, att egentligen att vår tvättmaskin är så sen. Alltså jag tror jag aldrig varit med om att jag har så sen tvättmaskin. Alltså vanliga människor bara, men vet ni, har ett program som går på 20 minuter. Vårt snabbaste är verkligen en timme. Man bara... Och tar man inte snabbprogrammet på den som brukar folk snabbast vara, ja, men då tar det över typ 1,5 timme. Man bara, what the fuck? Is this shit? Men... Jag tänker att vi ska testa att hänga ut i tvätten, eftersom att det ändå ska vara lite soligt och fint, och tydligen så ska tvätt lukta bättre ifall det lufttorkar. Jag vet inte faktiskt om det stämmer. Hur blir det att hänga tvätten ut, eftersom att jag vet inte. Jag brukar aldrig hänga tvätten ut, men mamma gjorde alltid det när hon bodde hemma. Eller när jag bodde hemma och gjorde alltid mamma där. Så vi kommer här, och jag vet inte om ni ser det, men vi har ju som små tvättlinor här, så man kan ju hänga upp tvätten. Men det är ju inte jättesoligt, alltså det skiner ju lite sol, men liksom... Det kan ju vara så soligare, så att jag känner så här, vi har ju chansen på det bästa och hoppas att det blir bra. Då hänger tvätten här, det blåser lite, det är solen skiftar fram och tillbaka. Jag tror att det torka. Och så tycker jag det är fint att vi ska kolla. Här är vår blomma, här är någon vår blomma. Här växer också någon slags vårblomma. Liksom det växer oklara saker som vi inte riktigt vet vad det kommer bli, men det kanske kommer bli jättefint. Så liksom, vad kommer bli av den här, det vet jag inte. Vad kommer bli här, det vet jag inte. Så det kommer bli ett stort mysterium. Vad är det? Är det här ogräs eller är det någonting fint? Jag vet inte. Vi lär och märker, se vad som händer och sker. Nu måste vi ta upp tvätten som hänger i källaren, så vi kan vika den. Här hänger det också någonting som ni ser. Så vad är detta? Det är rätt oklart. Men det kanske blir jättefint sen i slutet, eller det är vi verkar se. Men ja, hänga tvätten i alla fall, det blir jättemysigt. Ah, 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 ah.
lyssnade jag förvirrad själv. Jag kommer ju här och för det ena paketet ska ju hämtas ut med hjälp av post-ID, på hjälp av sms-avi. Men den andra vet jag kommer på brev-avi. Men jag kommer här bara, jag hitt. Oj, det var intimkram. Nej, men jag hittar inte min post. Vart kan jag ha lagt? Åh gud, vad jag måste verkligen ställa. Jag tror att jag ska ställa sen i alla fall. Men vart, om jag skulle tänka efter på mig själv. Var skulle jag lägga en avi? Svar. Väldigt oklart. Då ska vi på nya äventyren. Vi ska hämta ut ett paket till mig och ett paket till Sabrina. Och nu ringer det. Hur svarar man via de här? Det vet jag faktiskt inte. Ja, Sabrina. Och sen så har vi kommit till den här jobbiga perioden av året. Liksom man kommer och bara skriva varm och skön på morgonen. Och svettas ihjäl på kvällen och eftermiddagen. Eller så ska jag frysa på morgonen. Och sen tycker jag bara, åh vad svalt och skönt det på eftermiddagen. I så fall när man kommer här, jag vet inte, jag ska vara klä. Så det blir tydligen inget paket som blir en fruga glömmelspast hemma. Men vad gör det om 100 år? Nu ska vi köpa mjölk och paprika till henne. Sen hämtar ut ett paket till mig i alla fall. Och sen vill jag också köpa 2 krukväxter. Man bara, ja men I can fix, Freda fixar allt. Vem är bästa sambon? Jag och Fredan. Nu är fullpackade, vi har den här full. Och vi har här, och det var ju också rätt. Tänk att det här kommer långt under färdigt. Man bara, vi sa tur så är det bara på skor som har inte gått sönder. Och så jag precis ett samtal från helgen, nej, inte som åh gud nej, här ramlar inte du, okej du är på väg att dö. Okej, nu dog paketet. Okej, vi läser detta. Nej men jag ska vara med på gräsligt X on the beach. Nej, ska vara inte X on the beach. Middag med ett X ska jag få vara med i. Och de har inte riktigt bestämt att det ska sända sen. Men nu har de bestämt det, för det är som, de ringde även här om veckan och bara, vill du även vara med i vårt program som heter Hemlig Undre? För finns en hemlig undre som vi går på dig? Och jag bara, vem fan kan vara min hemlig undre? Jag som trodde det skulle bli en ensam kattdam. Men så ringde de och bara, men tyvärr har produktionen bestämt att det går för nära. För det har vi bestämt när Hemlig Undre ska sändas, så det här ska sändas. De blir för nära, de tittar på varandra, men de skulle spara mitt nummer. Ifall det kommer för någonting annat, de tycker jag borde vara med. Bara, du är så jätterolig, du är så jättesnäll och jättehärlig. Man bara, jag vet. Än så länge så inte det har blivit misslyckat med tvätta fan. För ingenting har blåst omkull. Ingenting är torrt. Okej, de här börjar bli lite torra. Men liksom, jag känner att det kommer ändå ta ett litet tag. Det är inte så här, bam, 30 grader varmt och strål i solsken. Utan det är ju lite blås, lite skugga. Men det är fortfarande sol. Så liksom, jag tror på detta. Det är i alla fall vårt paket. Och vi har vår påse. Jag känner dock att jag måste byta om till mjukisbyx och detta är inte hållbart. Jag ska städa mitt rum, sen så tänkte jag gå ut i trädgården och röja lite för sommaren. Ja men det är ändå helt okoväder. Och jag känner ju att det här är ett evighetsprojekt, men gör man någonting som vi kommit någonstans i alla fall. Så då måste vi ta en liten paus i själva städningen för att organisera här så vi kan dammsuga själv med på själva bordet sen. Så häng med när jag rengör mitt sminkbord och se till att det blir rent, fint, organiserat. Och det som är kvar för mitt rum är inte ett så mycket egentligen. Jag kanske borde moppa. Eftersom att jag har någon fläkt där från Halloween kvar. Men det går inte bort. Jag har ju kärn med både tvättsvamp och allt möjligt shit och grud. Sen så har jag ljusningar. Den jag tänkte sätta här lite gulligt där. Och den tänkte sätta här på tavlan här. Men jag tänker inte sätta upp tavlan än. Eftersom att jag inte är klar med den. Eftersom att jag tänker så här. Hej, jag var i Paris. Ja, men då kan inte jag trycka i hela Frankrike. Eller kan man göra så? Jag vet inte. In kaken. Vad du är kött. Ja. Du är jättesöt. Eftersom att jag är en så god vän som jag är, så är vi på just nu. Okej, PK överallt. Nej, okej, det var ingen PK överallt. Jag håller på att ställa Sabrinas rum här, för att man måste vara en god vän här i livet. Jag sa bara till min vloggkamera att jag är en god vän som hjälper till dig att städa. Min briljanta idé var inte så briljant. Jag tänkte jag skulle hälla frappen här, men den är så gammal så den rinner inte ens längre. Man bara, de är så här. Ringfrapper, alltså Sabrina, vad äcklig du är som har så här gamla saker i ditt rum. När katten gör uppror och jag håller på och tvättar. Och så kommer hon här och kissar på kläder. Man bara kommer här och bara, gillar hon? Katten, hallå, inte okej. Okay. Men jag tog den här också som skulle vara odör remover, kanske behövs också. Ja, tänker. Ja, kommer ändå slicka upp klorinet. Vad såg du om hon gör när det är den i sig? Men gud, alltså katten. Si! Och då ska jag hänga ner tvätten och man bara, det görs det. Man bara, det kändes blöt. Man bara,
Nej, det var bara kallt. Så det här är jättenice och jätteskönt. Eftersom jag har sagt i min vår källare, så det är så att jag har ju 100 år att torka. Man bara kommer här bara... Så nu ska vi bara torka ner. Nu ska vi hänga ner allting och bara, nice. Skäms lite, det ser halvt lite trashigt ut här hemma. Men jag brukar tänka så här, så länge man har små delmål som gjort någonting i hela rummet. Jag har tyvärr inte hunnit röja någonting i trädgården, men liksom jag har fastnat med Sabrina. Och vi har inte pratat om det länge, eftersom att jag har jobbat och hon har jobbat, sen kommer hon där bara, inga timmar om. Men snart ska vi åka till hennes kompis, och det kan bli kul. Och sen så är det så att härom dagen, typ kanske typ 4-5 dagar sedan, så rengjorde jag diskmaskinen, några filter och möjligt roligt kul. Och eftersom att vi alltid tyckt att vår... Nu ska vi se, oj jag måste öppna den. Och vi har alltid tyckt att vår diskmaskin är ganska bra. Det kommer alltid inte rent, man kommer där bara... Så tänkte jag nu är jag rengjort den, jag rengjort filter, jag har allt möjligt inuti. Så nu ska vi köra första disken. Efter den är rengjord. Och förhoppningsvis så blir den jättefin och jättebra. Men, det märker vi. Och se. Nu ska vi ut på äventyr till Ica. Ica. Okej, vad tråkigt då. Nej, vi säger att vi ska till Ica, vi ska köpa snacks, vi ska till Agnes. Jag tror dock inte jag kommer vlogga någonting där, eftersom att hej, jag och Agnes känner inte att sova. Jag tänkte inte, jag ska bara, hej, vlogga med mig. Oh my god, alltså jag är precis superglad. Det är så viktigt. Det var ingen KK, men alltså det kostar bara 10 kronor. KK, nej choklad. Liksom, man kan inte alltid bara hitta samma saker, då blir man tråkig. Men vi följer på väg hem till Agnes som sagt, och jag tror inte det kommer bli något mer vloggat, så jag säger så här: tack för att följa med idag. Glöm inte bort att jag älskar er, pussar och kramar.